Ska vi ta och titta in i Boris kök och se vad han håller på med för något? Det luktar verkligen gott det där. Vad är det för något läckert som du håller på att laga, Boris? Jo, det här ska bli en liten kokovang, hade jag tänkt. Aha. Det är ett gammalt recept som jag har ärvt utav min gamla mor. Jaha, det kokovang, ja, det är ju en hönsgryta med vin. Ja, egentligen är det väl tupp, kanske. Ja, det låter ju verkligen gott. Jo, jajamensan. Men den här kokovangen gör man på lite annorlunda sätt. Den görs nämligen inte på höns. Inte på höns, säger du? Nej, det här receptet heter rottovang. Och i det så använder man råtta istället för tupp. Råtta? Jo, här har jag nu fräst upp några råttor i sitt eget fett för att börja med buljongen.